Ja! Hej på er! Vad kul att se er! Hoppas det är bra med er. Jag är faktiskt nervös. Jag känner hur hjärtat dunkar ända hit. Det är nämligen så här att jag har blivit utmanad av en annan YouTuber, Tommy Starsson, i sanning eller konsekvens. Och jag valde konsekvens. Och jag vet inte varför jag gjorde det. Jag är ju en person som tycker om att ha koll på saker och ting. Och jag gör inte gärna saker som jag inte har planerat innan. Och gör inte saker som jag känner mig obekväm med heller. Men jag vill utmana mig själv. Och därför valde jag konsekvens. Och så här lät det när han gav mig ett uppdrag. Hej Nina. Du har valt konsekvens. Väldigt modigt av dig. Därför har jag en väldigt utmanande fråga till dig. Jag skulle vilja att du utmanar dig själv genom att filma någonting som du velat prova att göra men aldrig vågat. Det är min utmaning till dig. Ja. Jag ska alltså utmana mig själv. Jag ska göra någonting på YouTube som jag inte har vågat göra tidigare. Ja. Och det finns väl ett par saker som jag har tänkt att jag kanske skulle vilja göra någon gång. Det jag tänkte är spela lite gitarr. Jag är ingen bra på det. Sjunga. Jag är inte bra på det heller. Men jag gör det ofta. Eller dansa magdans. Det är väl ungefär de sakerna som jag har tänkt. Och det jag har valt, det är att sjunga. Oj, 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 jag ångrar mig redan. Jag sjunger jätteofta hemma. Jag går omkring och sjunger hela tiden. Jag sjunger i duschen, jag sjunger när jag åker bil. Jag sjunger jämt. Jag älskar att sjunga. Jag sjunger inte särskilt bra. Jag kan väl hyfsat få det att låta som den här låten som jag sjunger med i. Men alltså, jag har ingen fin sångröst alls. Och jag kan inte hålla tonerna och jag sjunger fel noter. Jag vet det. Men jag älskar att sjunga. Musik gör mig glad. Och jag tycker om musik som jag hör vad de sjunger. Jag sjung i en kyrkokör förut. Och då sjunger allt stämma. Jag kommer väl inte riktigt upp i de höga tonerna. Så att allt är en jättebra stämma för mig. Min fördel var ju då inte att jag hade en bra sångröst. Eller att jag var tonsäker. Utan min styrka är nog att jag har lätt för att lära mig texter utan till. Och jag hör melodislingan i kroppen. Så att även om det inte är någon musik som styr mig. Eller någon musik jag kan följa. Så hör jag rytmen i kroppen. Och ja, det ser jag som en stora styrka. Så att nu ska jag sjunga Dona Nobis Pacem av Wolfgang Amadeus Mozart. Och hjälp. Och det är en trestämmig kanon. Så hade jag haft ett annat redigeringsprogram så hade jag kunnat lägga ihop de här tre stämmorna på varann. Och så hade man hört dem tillsammans. Men jag får lägga dem efter varann bara så som jag sjunger dem. Åh, vad jag är nervös. Dona nobis
Parchem, parchem, dona nobis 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 parchem. Tjoflöjt. Oh, jag gjorde det. Jag fattar inte att jag gjorde det. Ja, det där var tufft. Nu återstår bara att våga lyssna på det här och våga lägga upp den här videon. Hjälp mig. Men okej, vi säger så här. Var snälla nu. Nu utmanade jag verkligen mig själv. Hjälp. Och jag ska våga lägga upp det här. Och tack Tommy Starsson för din utmaning. Skitkul, fast det är läskigt. Jag tycker det här var en jättekul idé. Och ni som inte redan har kollat in Tommys kanal, gör det. Jag länkar hans kanal nedan. Han pratar om hur det är att bemästra social media idag. Och jag har fått så himla mycket bra tips av honom. Och från att jag upptäckte honom, då har antalet prenumeranter på min kanal tagit fart. Och det verkar som att jag når min målgrupp på ett helt annat sätt än tidigare. Så att jag har väldigt mycket att tacka honom för. Så spana in honom ifall ni vill se en riktigt, riktigt, riktigt bra kanal. Okej, det var allt för idag. Tack så jättemycket. Och bara snälla kommentarer nu. Hej då! Oj, oj, oj. Mamma mia, vad har jag gjort? Partem.